asp, Populus tremula. Ganska typisk stam här, får lite sån här mönster i stammen och lite gulaktiga lavar. Och kommer man högre upp så ser man att den blir grönare och grönare. Riktigt grönaktig brukar aspstammarna vara. Sker en del fotosyntes i aspens stam. Kommer mycket med rotskott så man kan få en bland de största individerna träd. Genetiskt sett är en stor aspklon i Nordamerika. Jag kommer inte ihåg om den är flera hundra meter i diameter eller något liknande. Väldigt stort träd, fast det är väldigt många trädindivider även ifall de har samma genuppsättning. Aspens, och det är förresten inte Populus tremula, jag tror att det är en amerikansk variant. Hur som helst, knopparna på aspen här då, rätt vassa. De ser liksom ihop som att de ska ha vuxit ut och sen har man tryckt ihop den där delen här. Så att de är rätt, ja, det är många träd som ser lite liknande ut. Men just knopparna, de blir som lite skrynkliga här ute vid. Men spetsig knopp, lite rödaktig, kan väl nog skifta i färg en del också förstås. Pionjärträdart dyker ofta upp, sådana här åkerkanter, ganska typiskt stenrör också. Och finns då en korsning mellan en amerikansk och europeisk asp, hybridasp som vi använder i skogsbruket, som har väldigt god tillväxt och liknande egenskaper i övrigt med vanlig asp. De blir väldigt ståtliga, det kan bli riktigt pampiga. Man kan nästan se här, det här trädet, det är ganska ungt men har ändå nästan börjat kvistrensa sig, och kan bli riktigt grova och betalas också bra för tändsticksvirke till exempel. Men densiteten är väldigt låg, så att det är inte så mycket om man ska elda upp eller så här. Har bland de lägre densiteterna, men väldigt imponerande träd. Populus tremula, det är som trembling aspen tror jag heter på engelska, och det är som darrande asp eller så. De här bladen alltså, det är de som åsyftas, låter, rör sig och låter mycket när det blåser i dem på sommaren.